Vegetarianer blev ju sura också när jag sa i TV att de inte borde få adoptera. Jag menar, var fan är humor nu för tiden? Få så här arga mejl från folk som verkligen på riktigt så här, ja men jag brukar gilla dig och nu har du fan i mig gått för långt. Varför skulle inte vi kunna vara lika bra föräldrar som folk som äter kött? Har du sett kötthanteringen? Skulle du... Vad fan, sluta. Jag kan inte låta bli och så här svara, ja men jag tänker på barnen. Jag tänkte att barnen kanske känner sig liksom utanför om mamma och pappa är vegetarianer. De kanske måste gå i batikkläder till skolan. Och... tänker på barnens bästa.